tänkte mer bara såhär, du satt Ja, helt förvirrad, long jag vet. recording. User joined your channel. Hallå? Senare. Tja. Och vem gör är detta du? Då? Jag spelar CSGO. Varför spelar du in? Va? Eller det kanske var därför du spelade in. Vänta, jag har så jävla högt en game. Jag ska sänka lite. Okej, vad sa du? Jag frågade om det kanske var därför du spelade in och därför jag kom inte i. Alltså jag typ, jag sitter på typ såhär smurf ack och sen typ bara trallar lite med, ja typ guldsnubbar och noscopar lite skit. Se om jag får något kul. Ja men jag tänkte eftersom du rekordade det bara, vad är det här för ensam jävel som sitter helt ensam i ett rum och rekordar? Jag sitter här och kör en podcast med mig själv. Ja. Ja nej jag vet fan. Jag lägger upp lite YouTube-videos bland annat så det är kul man får reaktion typ. Aha. Så ja, nej, alltså, jag tänkte mer bara såhär, ja. Du satt helt för en lång recording. Jag bara, ja. Vad fan, inga andra som är uppe nu vi spelar. Ligger han och sover och spelar in om man kommer och säger hej när han sover? Eller vad? Hur mycket fritid kan man ta? Åh, oh, det hade varit creepy, jag håller med. Ja, ganska. Jävlar. Alltså, åh, herregud. Ja, vad gör du då någonstans?